Hej allihopa! Nu är jag tillbaka här med ett current household. Och ni kanske känner igen det här huset, eller så gör ni inte det. Men det är en familj som... Ja, det är ju den här familjen som jag testade Sims 4 med. Brown. Och det har hänt rätt mycket sen vi träffade dem sist. Det här huset laddade jag ner. Jag kommer inte ihåg från vem eller vad, eller vart. Det var ju på galleriet såklart, men... Det var ju för ganska länge sedan. Och ja, nu ser vi vilka som är hemma. Det här, det är Max flickvän som sprang ut där. Och om vi går in. Ni ser, vi har fått till en person och det har försvunnit en person. Här kommer hans mamma. Det här är ju Milora och hennes... Vad är de? De är pojkvän och flickvän bara. Det här är hennes pojkvän Troy. Och de har varit tillsammans sedan de var tonåringar. Och de väntar barn. Yay! Hon är nu i tredje trimestern och kan få barn när som helst. Mac då, han har blivit tonåring. Jag kommer inte ihåg hur långt ni fick se honom sist, men... Det här är i alla fall han och hans flickvän ska nu gå. Hon heter Deborah tror jag. Ska se. Nej, Isabel heter hon. Ja, och här är då Max room. Eller rum heter det ju. Och här är Miloras rum. Jag har kvar ganska mycket av deras barnsaker. Men har gjort det lite äldre bara. Och vi kanske ska bjuda in... Troys mamma. Ja, här är då Lance, pappan. Han har dött. För ganska länge sedan, tror jag. Ja, i julas typ dog han ju. För som ni kanske såg på bilden som jag la upp när det var jul, så var det bara Stephanie, Mac och Milora som satt i soffan. Och Lance var i sin sån här, vad heter det? Ja. Åh, nu har Milora, nu ska Milora få sitt barn, men hon väljer och sova. Ja. Nu ska han få panik för att han ska bli far. Fast han fick han inte ändå. Ja. Hans mamma satte sig bara här. Ja. Och nu har ni väl sett efter uppdateringen att vi har fått sån här släktträd. Yay! Så man går in på Milora så syns det att Lance har dött för att han var gammal. Och Stephanie jobbar som assisterande diskare, heter det då? Ja. Och Mac går fortfarande i high school och hon jobbar som en skrivare. Eller författare heter det väl. Hon skriver jättemycket böcker. Men, ja. Nej, vad säger ni? Vi väcker henne och så får hon åka till... Har hon mat i? Nu får de åka till sjukhuset. Och så ska de... Får vi se vad det blir för barn? Nej, pappi. Ja, jag har en till chihuahua här idag. Och han är lite skällig ibland. Men det gör ingenting. Jag tror han är lite trött också. Så är det första gången jag har honom här. Så. Och jag tycker det är jättekul. Och en pojke blev det. Vad ska vi döpa honom till då? Dylan, nej. Myron, Jack, Jason, Ken. Jag har faktiskt inte valt någon namnen. Isak får det bli. Du, pappi. Yay!
Ja, och här har vi honom, lilla Isak. Och jag har lagt in ett mod då jag tyckte att bebisarna såg så tråkiga ut. Så lade jag in ett mod, så nu har de hår och lite rouge och så har de andra ögon och lite andra kläder. Så nu tyckte jag att det blir lite finare, så att säga. Tröttnade rätt fort. Eftersom att han har grönt så får han ha en grön vagga. Så får han väl stå i hennes rum, men vart tusan då? Där, för de använder aldrig den byrån ändå. Yay, lilla Isak! Och nu måste hon sova för hon är jättetrött. Varför står du där bara, Mac? Ja, du kan vara lite gosig. Vill du få det vara där nere? Ja, men det var väl typ det jag hade att säga idag. Så med det här säger vi tack för idag.